Gå till där, är du redo nu? Jag har spelat spel utan hets den här sommar. Det är helt fantastiskt underbart att se så många duktiga tjejer och killar spela fotboll. Och så många duktiga föräldrar och duktiga ledare naturligtvis som gör det möjligt att få det här att gå ihop. 8 eller 7 omgångar har vi spelat i sommar och jag tänker dela ut någonstans kring 750 medaljer innan jag är färdig idag. Och de sista det är de ni ska få här idag. Så från Lyckeby Golf och från Sydöstra som också har varit med och sponsrat det här evenemanget. Så säger vi bara ett jättestort tack till er allesammans. Och vi börjar med att applådera för Frilövstad Ving. Har vi dem här någonstans? Ni är varmt välkomna igen nästa år.